God morgon och välkomna till vecka 39. Det är så jäkla sjukt. Det känns som att... Det luktar så gott. Det känns som att tiden går så fort men ändå så långsamt. Vecka 39, det innebär ju att jag är inne på sista, liksom, det är slutspurten nu. Nu är det i fasen inte långt kvar. Oavsett om jag går över maximalt med tid, vilket jag dock inte tror att jag gör, så är det fortfarande inte alls långt kvar. Jag har i det här avsnittet, eller jag kan berätta att jag mår bra för övrigt. Jag har min dator framför mig. Jag kan visa hur det ser ut. Här har jag min dator framför mig. För att jag har nämligen frågat er vad ni vill att jag ska prata om. Och då var det så många som ville ha lite förlossningssnack. Och då tänkte jag att, ja, vad passar inte bättre än det nu när det är så tätt inpå? Och så ska vi snacka lite hudskola för bebisar och sådär. Så att vi ska börja och jag kan berätta först om att vecka 39, jag mår faktiskt väldigt bra. Jag har extremt ont i mina knän. Jag vägde mig ju för ett tag sedan, eller för en eller två veckor sedan, och då hade jag gått upp 17 kilo. Jag sa ju till mig själv att jag inte skulle göra det. Men jag har också, jag vet att bara några veckor, någon eller några, typ två veckor innan, tre veckor innan, så hade jag gått upp 12 kilo. Och det är ändå 5 kilos skillnad, så jag tänker att det har mycket med vätskan att göra. För nu är jag ju så svullen att jag knappt liksom kan knyta eller hålla ihop händerna. Ni ser, de är helt... De ser som korvar liksom. Så jag tänker att det är mycket vätska som försvinner sen efter förlossningen. Och så var det ju med Belle också. Svullen vid alltså så här läppar. Det ser nästan ut som jag har gjort fillers liksom. För att jag är så svullen. Men jag ska ta upp era frågor. För det här är ju jätteroligt tycker jag. Jag ska börja med den mest ställda frågan av dem alla. Är du rädd inför förlossningen? Nej. Inte det minsta, men det är nog också för att jag hade en sån himla bra förlossning med Belle. Så att jag har liksom ingenting att vara rädd för, känner jag nu. Plus att jag vet ju att man inte kan påverka sin förlossning på så sätt liksom. Förlossningen blir som den blir. Man kan liksom inte påverka den så mycket. Så att jag har ju den inställningen att det blir som det blir. Jag kan inte göra så mycket och därför så känner jag mig varken orolig eller rädd. Jag tycker bara att det ska bli så himla häftigt att föda barn igen. Vilken ställning tycker du fungerar bäst? Och då pratar vi ju då under förlossningen, inget annat. Jag kan ju bara säga att jag har ju bara fött ett barn. Så jag har ju bara fött ut liksom henne i en ställning. Och jag födde i gynställning. Jag födde i gynställning och jag vet inte riktigt, jag tror inte att jag kommer vilja föda i den igen för att jag kände nog inte att jag hade tillräckligt med kraft. Det känns som att om man står på alla fyra eller står och liksom kan hänga över någonting så får man mer kraft neråt. Jag låg liksom på rygg och allt var ganska tungt neråt. I och med att magen och allt var där och det är ganska mycket annat. Jag har de här CTG-mätarna på magen och sådär som trycker på och jag... Alltså det funkade, men den här gången så kommer jag nog kanske försöka föda på något annat sätt. Typ på, alltså så att jag kan hänga över kanske sänggav. Eller liksom man kan ju, på förlossningssäng kan man ju höja upp huvudgaven. Jag tänker om man höjer upp den och så står jag liksom alla fyra och kan hänga lite på sängen för att få lite mera tryck neråt. Det tror jag skulle passa mig. Men annars är det där jätteolika för alla. Jag vet att många har fött på pallen. Men det vågar inte jag för att jag tror att det skulle gå lite för smidigt och för fort den här gången. För att ja, vägen är ju liksom redan banad av Belle. Vill Linus ta emot lillebror eller får han stå vid huvudändan? Och så har jag också fått frågan, kommer du vilja ta emot honom? Och jag hade Linus på sidan av mig här uppe senast. Så jag låg liksom på sängen och hade fötterna uppe på sån här gyn. Och Linus stod på min högersida och så höll jag i honom så att jag kunde liksom hänga lite och ta i lite. Och det var väldigt bra att ha honom där. Och jag tror att han tyckte det också. Att det var bra att vara på sidan liksom. Jag kommer nog inte vilja varken känna på huvudet. När de frågade, det gjorde jag inte med Belle för jag tycker att... Eller jag skulle nog känna att det känns lite obehagligt att känna det. Så nej, det kommer jag inte vilja göra. Jag kommer kanske vilja... Jag tog ju halvt emot Belle liksom när hon kom. Men alltså det är också så här, det blir som det blir. Jag
bestämmer inte så mycket innan, utan jag tänker att får jag möjlighet att fånga honom, så kan jag ju fånga, som att han ska ramla ut, så kan jag ju ta den. Men det är ingenting jag planerar, liksom, att jag ska vara redo att ta honom, utan jag fokuserar bara på att han ska ut. Och sen så kommer resten som det blir, lite så. Det börjar dra ihop sig för mig och jag är rädd inför förlossningen. Vad har du för tips? Det beror ju helt på vad man är rädd för. Är man rädd för smärtan så finns det inte så mycket att göra. Alltså, bebisen måste ju ut. Så är det ju bara. Det kommer göra ont. Men då kanske man ska vara beredd på att försöka ta den bedövningen som finns. Men också ställa sig in på att man kan faktiskt inte påverka sin förlossning så mycket. Bebisen ska ut och ut kommer den. Oavsett hur den kommer ut så kommer din förlossning att vara unik på sitt sätt. Precis som min är unik för mig. Så jag tror bara att man ska gå in med den inställningen att det blir som det blir. Jag tror att det faktiskt är en bra inställning. Har du några andra önskemål nu än vad du hade när du födde Belle? Ja, alltså vi har pratat om det här innan. Men ryggmärgsbedövningen var inget för mig. Linus påstår ju att den hjälpte. Och den kan ha hjälpt lite grann, absolut. Men den gjorde mer skada att sätta in än vad den gjorde nytta. Så den här gången, för det första så tror jag inte ens att vi kommer ha tid, om jag ska vara helt ärlig, att sätta in den. För jag tror att det kommer gå så fort. Och för det andra kände jag inte att den hjälpte så mycket vid första förlossningen. Så jag kommer inte, oavsett om vi har tid, vilja ta den igen. Jag kommer köra på lustgasen bara, så får vi ta det därifrån. Kan ju vara så att jag ändrar mig där, som sagt. Det blir som det blir och jag har ingen liksom vad jag ska och inte ska göra. Men jag tror faktiskt, om förlossningen går smidigt så kommer jag att köra på bara lustgasen. Vad gör ondast? Ja, för mig, det här är ju jätteindividuellt. Många tycker att kryssningsskedet gör ondast. Eller att verkarna när vattnet har gått gör ondast. Det jag upplevde som ondast, det var eftervården. Herregud. Varför, jag undrade efter förlossningen, varför fler inte pratar om det här? Eller om det bara jag som har varit med om det här? Efter att Belle hade kommit ut, förlossningen gick ju väldigt bra. Så efter att hon hade kommit ut så skulle de ju sy och lite sådana där. Jag har också fått en fråga hur mycket jag sprack. Och jag sprack en, vad heter det, grad 1. Så att det minsta som går att spricka. Så de sydde 2 stygn på ena sidan. Och sen hade jag fått ett litet skrapsår för att Bella hade kommit med handen så här med tumnageln och skrapat upp. Så sa de att vi sätter det här bara för att det inte ska svida när du kissar. Så när de skulle sy och allt det där, då ligger man liksom där med en nyförlöst mutta. Magen är helt mjuk och lös och allt är så här. Men man är öm i hela kroppen efter att ha gått igenom det där. Då får man inte ligga still och bara vila, nej, utan då ska de in och när de syr så bedövar man ju, om man vill, och det vill man ju, ja. Då stoppar de alltså in lokalbedövningssprutan i den nyförlösta snippan, vilket jag inte tyckte var speciellt skönt. Samtidigt som jag vet att det måste göras. Nu ska jag ska absolut inte sitta här och skrämma upp någon nu. Men som sagt, majoriteten av alla som jag pratar med har sagt att verkarna när vattnet har gått och krystverkarna har varit värst. Så det är bara jag egentligen och en som jag känner till som har eftervården som liksom värsta grej på förlossningen. Och sen framförallt vad jag minns en sak, och det är att de hänger kanske fel ord, men de pressar ut allt blod ur magen. För det här är det ju, livmodern är uttid. I livmodern så sitter ju moderkakan. Det är moderkakan som håller ihop med fosterhinnorna som bebisen ligger i. Så när bebisen har kommit ut så är ju fortfarande moderkakan och hinnorna kvar i mamman. Det är därför navelsträngen sitter kvar en stund. Så när man knipper navelsträngen så ska ju då moderkakan komma ut. Och då får man krysta lite och så oftast så kommer den ut ganska lätt. Man kan behöva hjälpa till lite i vissa separata fall. Eller individuella fall så kan det behövas en operation. Det som händer då när moderkakan kommer ut. Tänk att livmodern är här. Moderkakan sitter typ här. När den kommer ut så lossnar ju den. Då blir det ett öppet sår i livmodern. Som måste läka. Och det är därför man blöder efter förlossningen. För man har ett öppet sår. Där moderkakan har suttit. Som bebisen har fått närinifrån. Det blöder ju. Och när man ligger där. Tänk när man ligger ner. Ja, alla som är tjejer vet ju typ. När man har mens.
och har legat ner en hel natt och sovit, så kan det bli liksom som att det, vad heter det? Det samlas när man ligger ner liksom i livmodern. Så när man ställer sig upp, ja, då rinner det ut. Det är därför det kommer massa på morgonen. Samma sak är det här. Man ligger ner och det blöder öppet i det här såret i livmodern. Det gör inte ont liksom så, men det blöder. Då måste blodet komma ut på något sätt. Och det de gjorde då på mig var att de pressade ut blodet på magen. De var två sköterskor som stod med varsin armbåge och bara pressade ut blod från min nyförlösta mage. Och det kommer jag ihåg att jag tyckte att det gjorde fruktansvärt ont. Däremot så gör de inte det här på alla, som jag har förstått. Det kanske är lite beroende på hur mycket man blöder. Hur moderkakan lossnar, jag vet faktiskt inte vad det beror på. Men jag vet att flera som jag har pratat med om det här som har fött barn har sagt att men så gjorde de inte på mig. Men det var i alla fall det värsta. Eller det som gjorde ondast för mig. Pressa ut blodet och eftervården. Hur gick eftervården för er med Bell när ni kom hem? Finns det något du kommer göra annorlunda? Ja, lite grann. Så här, det gick bra. Bell var en riktig torris och är fortfarande det. Mest på vinterhalvåret. Men när hon var liten så var hon torr hela, alltså hela tiden. Så här är det ju viktigt att ha lite koll på grejerna. Vilka produkter som behövs, hur man gör. Och nu ska jag tipsa er om en jättebra hudskola som finns att hitta på Libro, på Libro-klubben. Man kan gå in på libro.se så kan man till och med söka på hudskolan. Eller dra en googling hudskolan Libro så kommer det upp direkt. Där kan man gå in och kolla. Och det här önskar jag att jag hade gjort inför Bell, för då hade jag haft stenkoll. Bland annat hur man badar. När man torkar, beröring, skonsamma produkter. Alla Libros produkter är ju svanenmärkta och otroligt rena. Deras babyolja är så ren att man liksom skulle kunna äta den. Ha den på salladen typ. Vilket känns ju väldigt bra. Så det jag kommer göra den här gången, det är att jag har ju redan nu, eftersom att jag har Bell, större koll på hur jag ska ta hand om alla hudväck till exempel, som man inte tänker på. Bakom öronen är det viktigt att torka framförallt när de kommer ut, men också när man har badat. Bells öron var ganska liksom tajta, för de är ju ganska ihoptryckta i början. Vilket betyder då, eller det som hände, var att hon blev torr bakom öronen och sen fnasig. Och så blev den lite som ett sår som inte luktade speciellt gott och som blev som kliade jättemycket för henne. Så hon låg med händerna och gnuggade. Hade jag varit inne på Libro-klubben och kollat på hudskolan så hade jag haft koll på det här. Så jag tipsar verkligen om att gå in. Man kan också samla poäng och liksom vinna eller köpa grejer via shoppen som finns där. Så det är ett tips. Men det man gör då, det är att först så kan man få så här, vad heter det? Fosterfett som de har när de kommer ut, det här vita. Och det är ju jättefet. Så den smörjer man in. Och sen när den liksom försvinner så fortsätter vi, efter att vi märkte att hon hade de här torra problemen bakom öronen, så började vi smörja. När vi hade badat henne försiktigt så är det viktigt att komma ihåg liksom att torka alla väck ordentligt. Mjukt men ändå torka. Och sen alltså armväck, öron. De ligger ju mycket så här, så att under hakan. Och inte att glömma öronen och ljumskarna. Jätteviktigt. Babyolja tog vi. Kan också använda Libros zinkkräm. Som både skyddar. Och det är jättebra vid blöjbyte också. Det skyddar irriterad hud. Det läggs som en liten hinna på som skyddar. Vilket är superbra. Så det kommer jag ha med mig till BB. Och sen kommer jag också att vid blöjbyte direkt. Så kommer jag använda Libro Touch, deras mini, ja, minsta Libro Touch 1 tror de heter. De använder vi med Bell och det tycker jag absolut de bästa blöjorna. De är supermjuka. Och om hon, när hon bajsar eller kissar, så, eller han, så kommer vi, gud jag ska ha en son. Tog ut det. Så kommer vi att ha våtservetter och också ta den här rena babyoljan lite på servetten. Så att det blir återfuktande och mjukt för bebisens stjärt. För det kan också bli, de har ju blöja på sig hela tiden nästan. Också ett tips att faktiskt ta av och vädra. För det gör så himla stor skillnad att bara ta av blöjan en stund,
låta bebisen ligga på en handduk, för det kommer att ske olyckor, de kissar hela tiden. Framförallt pojkar har hört kissa mycket när man tar av blöjan. Men det är värt att lufta. Och där kan du också läsa mer på Libroskolan. Det är fruktansvärt bra info som ni hittar där. Jag tycker verkligen att ni ska gå in och kolla. Vi kan göra så här att vi lägger en länk ner i beskrivningen. Så slipper ni hålla på och googla, så kommer ni direkt in. Det här går också att göra via appen Libroklubben. Fortsätter vi. Hur snabbt gick förlossningen med Bell? Jag räknar ju då. Många säger så här, sen vi, från dess att vi kom in på BB. Man bara, fast det sätter ju inte igång när du kommer in på BB. För då är du ju redan, då har du redan gjort liksom ett jobb. Så från dess att det sätter igång räknar jag från dess att verkarna sätter igång ordentligt. Man liksom har ordentligt ont av dem. Ja, för mig var det väldigt lätt att mäta tiden, för att mitt vatten gick ju 00:30 på natten. Då gick vattnet och då fick jag extrema verkar direkt som varade i, det höll i sig en minut och vila 40 sekunder, en minut vila 40 sekunder. Så att jag hade extremt täta verkar direkt som aldrig blev liksom längre emellan eller färre. Så att jag ringde till förlossningen direkt typ, och då sa de att men ni måste komma in. Så vi åkte in 06:36. Var hon ute? Ja, 6 timmar och 6 minuter då. Från att det satte igång. 6 timmar skulle jag säga. Från dess att första veckan kom tills dess att hon var på mitt bröst. Det viktigaste att ta med sig till BB. Oj, vad svårt. Allt det praktiska, eller allt liksom kläder och sånt, det löser sig. Det jag skulle säga är det viktigaste att ta med, det är det emotionella som gör att man minns det efteråt. Så jag skulle säga mobil eller kamera. Så att man kan ringa hem och be någon komma med grejer. Eller så att man på något sätt kan lösa att man får sakerna man behöver till sig. Säg nu, om man skulle glömma BB-väskan och verkligen måste åka in direkt. Då är det ju viktigaste att ha en telefon. Kunna ta lite bilder vid förlossningen. För man vill minnas sin förlossning. Man vill ta bilder. Eller man och man, men jag. Resten löser sig. Jag tänkte faktiskt bocka av här vad jag har med till... För det finns här på Libros hemsida. Jag är inne här nu. Checklista till BB. Till mamman. ID-handling har jag i min vanliga väska alltid. Och i bilen alltid körkort. Jag tror att man kan använda körkort, va? Necessär, hygienartiklar. Ja. Bindor och andningskupor. Jag har faktiskt gett bort mina förlossningsbindor till någon mer behövande. Så att det behöver jag köpa nya. Kläder som är mjuka eller som jag gillar på mig. Ja. Hårsnoddar, nej, men det är faktiskt viktigt. Läppbalsam, viktigt, det har jag lagt ner. Amnings-BH, ja. Bekväma trosor, ja. Mobil, hörlurar, laddare, ja. Inga snacks, men det borde jag faktiskt lägga ner. Kakor, till exempel. Förlossningsbehov. Till bebisen, kläder, blöjor, babyolja. Den från Libro. En nalle, mjuk filt, en napp, babyskydd. Ja, alltså jag har med mig typ allt. Linus får lösa sitt eget själv. Jag tänker inte packa åt honom. Kommer ni filma något under förlossningen? Och ja, jag har bett Linus att han verkligen måste filma. För att jag verkligen vill minnas den här förlossningen mer än vad jag gjorde med Bell. Jag ångrar att vi inte filmade mer med Bell. För att det är så otroligt roligt att ha i efterhand. Linus tycker att det känns jobbigt att han ska filma, i och med att han känner sig då som en dålig partner och dåligt stöd. Men jag har sagt det, att jag vill så gärna ha det här i efterhand. Så att jag är ledsen, men du måste. Hur gör ni med Bell när förlossningen drar igång? Och vi kommer att ringa fort som satan till mamma eller pappa som bor bara 5 minuter härifrån båda två. Antingen om det kan vara så att pappa är bortrest, och då är det ju mamma såklart. Och mamma bor ju lite närmare. Det beror på vart de är och när det drar igång. Kanske drar igång mitt på dagen, man har ingen aning. Men jag tror att vi kommer ringa någon av dem, och så kommer de få komma över och bo hos oss när vi är på förlossningen. Och sen komma in med Bell, tror jag. Man får göra till BB. Eller så kanske Linus får gå och hämta henne så att hon får komma och träffa sin lillebror. Ja, hörni. Vet ni vad? Det var alla frågor för idag. Nästa vecka kommer det bli lite kaosartat. För då ska vi precis flytta in i vår nya lägenhet. Och då är jag i vecka 40. Alltså, fattar ni att jag är i vecka 40 nästa vecka? Det är helt sjukt. Ja, så är det i alla fall. Hoppas att ni uppskattade den här videon. Och glöm nu fasiken inte att gå in och kolla på Hudskolan. Den är grym, grym, grym. Länk i beskrivningen. Puss och kram. Ses nästa vecka. Hej då.